Augusten är med här som moraliskt stöd. Han får ju såklart inte ropa någonting. Du kan bli odödlig nu, Thomas. Mm. Och det står alltså 18-15 till David och Jesper. Yes. Så det är förutsättningar. Och de kommer ju få då samma bilder, samma spelare. Men de ser ingenting nu, såklart. Känner du dig beredd, Thomas? Ja. 50 sekunder. All right, då kör vi igång. Pass. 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 Vad fan? Vad heter han? Pass. Cool. Ja, men det är sanslöst.